morgon hörni. Hoppas allting är riktigt bra med er. Med mig är det bra, men gud, jag är sleten alltså. Jag var ute igår och hade fett trevligt, men kom typ så här klockan 6. Så att man har mått bättre alltså. Men jag är fett taggad. Det var skitkul igår ikväll och idag så har vi vaknat upp och det är dags att åka iväg till Strängnäs alltså. Och sen bilträff. Jag vet inte, det är värsta så här billördagen idag verkar som. Med en massa polare som är där och kollar. Och det är bilträff ikväll. Och sen så nu på dagen så är det Stockholm Open heter det. Som är, jag tror, världens största street race. Men det brukar hålla så här på gatorna runt om i Stockholm. Så här sista helgen i augusti. Men nu är det lagligt och de kör det på ett flygfält. Så att man typ så här betalar inträde och så kan man så här köpa korv och bullar. Och kolla på snabba bilar liksom. Så jag tror det kommer bli fett nice dag. Det ska bli riktigt kul. Jag ska bara se till att vakna till lite alltså. Men vi ska börja röra oss. Första stoppet nu i Strängnäs. Och kolla på... typ Sveriges helt ärligt snabbaste bilar. Alltså det är det. Alltså, Stockholm Open är skitstort. Jag har varit på en gång förut 2019, men så blir fett nice. Innan vi hoppar in är fett att droppa en like på videon och en prenumeration. Du uppskattas alltid alltså. Hur mår du? Är du okej eller? Ja, jag mår bra. Jag mådde bra ända sedan jag vaknade. Ja, alltså jag mådde så skev när jag vaknade morse. Du mår ju alltid sådär när du vaknar. Ja, fair enough. Alltså, gamerlivet har tagit koll på mig. Visst är det så. Ja, men jag tror inte du är beredd på Stockholm Open alltså. Det är nice. Jag vet inte vad jag ska förvänta mig helt ärligt. Bara en bra dag tror jag alltså. Ja, vi har tagit med tvättgrejer. Fyra scen tänkte vi köra ikväll. Kan jag öppna bakluckan tror du? Ja, vi gjorde ju det sist väl. Ja, då så. Alltså det där är... Hur bra som helst ju. Ja. Så att vi tänker att vi tar röda bilen sen ikväll till bilträffen. Det kan vara kul. Och sen får vi se Gabby alltså ikväll. Okej, du har två. Antingen är du på bilträffen, antingen tar du din bike, den står precis där. Eller så tar du Subaru, någon av dem kan ta. Vi får se vad vi, eller vad jag kör. Ja, det kanske regnar, kanske inte jättekul att köra bike då. Inte jättenice faktiskt. Jag ska försöka klättra in här utan att repa sönder din bike. Det hade gråtit alltså. Det funkar. Man har tagit ut pengar, har skaffat kaffe och vi är good to go alltså. Typ en timme till Strängnäs. Jag hoppas att träffa sköna människor då. Jag vet att Totte och Dante, ni som varit med på gamingkanalen och kört GTA back in the days. Ni vet vilka det är alltså. De har åkt från Göteborg. Totte kör ett mycket sån här Sätra raken fast Göteborg versionen liksom. Ja, men så det ska bli fett kul att träffa dem. Alltså vi gjorde det igår, träffa så mycket sköna människor när vi var ute. Det var liksom så här, alltså på uteserveringen när vi satt där, det var bara så fett och så många människor som varit med så här på kanalen i flera år. Sen på slutet, typ så här 4:30 på morgonen, träffade vi David och Alex och Axel, eller hur? De var skittrevliga, satt och snackade om typ så här 40 minuter. Det var jävligt nice. Kör du eller vad gör du? Jag vet inte, det är två saker jag är glad över nu. Första är att du inte har din motorcykel, Gabby. Jag är jätteglad för det. Och sen är jag också jätteglad för att du inte sitter i den röda bilen. Den är inte toppen i sånt där alltså. Jag vet inte, vi kör liksom 50 på så här 110 vägar. Så att det är... Nej, det är jättesjukt att regna. Svenskar också, så fort det regnar, folk bara, just det, jag har inte bytt däck på 12 år. Det är liksom, folk kommer på det alldeles för sent och så krypkör hela vägen. Vi bara åker här på flygfältet alltså. Det är första gången jag är här så att det är lite fett. Men jag vet inte var vi ska parkera. Är det här man parkerar då? Ja, jag tror det. Fyller bara på ordningsfältet alltså. Vi har en vandring framför oss alltså. Ja, det är en bit alltså. Vi är på ett flygfält bara liksom. Det är bara längst lång, bort. Lång raka, exakt. Vi står längst bort. Men de som står där har ju parkerat så lustigt. Det är verkligen så här corona-avstånd. Bilentusiaster alltså. Ja. Det är, alla är rädda för dörruppslag, ja. Det vet. Det är nice, det är så det ska vara. Gabby. Vem är det? Du är upptaget där. Ja, inte bara av en hand utan två. Alltså folk är... Nej, människor alltså, man gillar människor. Fatta att bli överkörd av en bil. Ja. Det sista du ser innan du dör är ett sånt dansband på den här rutan. Ursäkta mig, har ni sett någon bra parkeringsplats? Alltså jag älskar. Nu har vi hittat hem alltså. Nu börjar japanska bilarna komma. Det har så mycket BMWs och grejer. Det är nu det händer alltså. Gammal 90s låda liksom. Fet!
fan line up. Alltså kolla alla bilar som bara står här. Det här är en roll. Alltså våra öron kom i mål efter det här. Dina öron var ju redan dålig. Efter klubben igår, ja. De enda göteborgarna på hela stället är här alltså. Ja, det är dåligt. Fy fan, du är från Göteborg i morse. Ja. Hur mår ni? Det är trött. Men det funkar. Vi åkte 8.30. 8.30, jag förstår mig som vanligt. Du slår dig som vanligt. Ja. Aldrig varit sent till jobbet än, så det är nice. Bara rösregna, Pona ringer mig, och vänd, det bara regnar. Nej, är det sant? Ja, han skrev till mig, jag bara, nej, jag åker dit ändå. Ja. Rösregnar, du vet. Kommer en grusväg, ligger det typ 120 timmar. Ja, hela bilen grå. Jag såg alltså bilen på mig. Wow. Okej, kommer ringa ikväll alltså, jag hör den. Fan, det är så ruttigt alltså, det är ju stolar och allting. Paraplystolar. Har ni några sådana göteborgskex och sånt också eller? Nej. Vi hade såhär Ahlgrens bilar, men de checkade på vägen. Innan jag ska hitta det som ligger här nu. Ses. Fan, jag gillar Bernhard och Danne. Pick up en till vänster. Bernhard sa det. Den har 2000 hästar. Nej. 2000 hästar. Det är inte möjligt alltså. Det gör vi. Kära publik, Mr. Pickis i högerbanan, Lundegg vänsterbanan. Juhu! Ja, det där var bra alltså. Det här kommer jag bli bra. Jag gillar kommentatorerna alltså. Ja, men det är han SVK. Du vet han som köpte den feta BMW-biken. Det är han ju. Ja. Jaha! Ja. Vad hela vägen, alltså, den går bra. Den är, känns jävligt felsäker. Den här. Ja, jag trodde på det här alltså. Fy fan. För att skevan, den drog ju som fan förut. Ja. Vem har varit snabbast hittills idag då? Jag får med Tommy L och BMW. Okej. Putten Racing. Kaputten Racing sprängdes. Det är faktiskt en av de här som... Sorgens dag. Någon bil som har gått i graven här. Ja. Tuta ju. So sorry. Så jävla tråkigt. Ja, de sa att han sprängde någon olja. Låg olja på den marken alltså. Vilket jävla race! Fullsyndiga Bernhard! Vi är i finalen! Här! Final, alltså. Stockholm Open! Varm applåd! Kära publik! Alltså, det är så häftigt, jag är så taggad. Nej, jag håller på med BMW. Där har Henrik. Stopp. Han står vid startlinjen. Fansbreaken in. Vi kommer på tunneln. Alltså, inte svårt.
vad nice! Jag sa ju det! Ja, det var det! Det såg inte svårt ut alltså. Wow, han flög! Är det vinnarbilen framme, Gabby? Ja. Nice. Den bästa, den snabbaste, den slitnaste bilen, fulaste bilen ever! Men vi har den tuffaste vinnaren i Henrik Nygren! Kolla hur en chef ser ut. Och till Tompa och Annie på XTX. Nej, vad häftigt. Lillis. Gabby, fett Lillis, nice dag alltså. Vad länge vi varit här dock. Jag tror det är typ 2 timmar. Ja. Vi har varit här typ så här 7 timmar. Vad säger vi? Vad fett spännande. Vi är världens längsta väg att gå tillbaks nu. Vi ska gå över hela flygfältet alltså. Där borta kör de racen som ni ser. Längst där borta står bilen liksom. Okej, Gabby, 0 till 10 på dagen alltså. Vad känner du? Men högt betyg. Det har varit nice. Ja. Det är inte riktigt samma känsla som när alla stressar runt och kör på motorvägar och sånt. Men det är fett. Det var bra uppstyrt ändå tycker jag. Ja, jag tyckte det var häftigt också. Ja, vad cool upplevelse. 150 spänn för att komma in, så att det var så värt liksom. Vi är lite tveksamma hur vi ska göra. Jag tror planen är att åka hem och hämta röd alfan. Eller så... För det är både bilträff och så är det street race. Orkar vi kolla på mer race? Det är roligt att gå på bilträff och bara gå och snacka och chilla lite. Ja, jag känner det. Sen ska vi hem och spela tv-spel efteråt. Ja. Fett mysigt. Okej, då drar vi hem till röd alfan och så drar vi och kollar om det finns några nice bilar i klubben. Hallå mina vänner. Jag ska jobba. Det är dag två. Vi ska på lådbilsrally alltså. Mm. Jag var taggad igår. Jag trodde vi skulle på bilträff och allting. Men vi var kollade. Det var allting var helt tomt. Det var ingen som var inne i stan. Alla hade dragit hem liksom. Så att, lite sad ändå. Ska inte ljuga. Mm. Men... vi kör bilträff någon annan gång. Absolut. Idag blir det lobbysväll i alla fall. Ja. Vi har bestämt oss för att köra voice alltså. Mm. Jag vet inte vart vi ska parkera bil och så här. Det tar typ en 20 halvtimme att gå, men vi kör lite bike. Ja, bike. Du atar det jag kallar det för bike. Nej. Det ligger borta vid Södermära Sjönde. Så det kommer fett fint också med stadshuset i bakgrunden. Mm. Och... nice. Okej, kör nu då. Burnout hela vägen. Som igår. Uff, det är finalen. Alltså det är så mycket folk. Det är ganska mycket folk. Vi har lämnat voicen men det är kaos alltså. Hur bra varför? Okej, kom vi går och kollar på lådbilarna nu. Håll i koppen för sen. Oj, draken. Kalles kamera tog där då. Vart var den? Där, den lilla blåa, utklämda. Det var ju nice. Ja. Man känns inte så jätteskyddad om man sitter vid den där med såhär sparkcykelstyr. Nej, krockar man så dör man liksom. Ja. Stackars kameraman. Nu är det polisjakt! Själva polisbilen som är inom kameran. Han har skogen i bakgrunden! Åh, hur glada polisbilen har! Jag vet inte vad jag tittar på, så det här var så helt sjukt ut. Vad hjälper vi hoppet att kasta sig i? Jag fortsätter alltså att springa hela vägen. Nu är det ett UFO som kommer, Gabby. Det är ett UFO. Och det här är ju inte bra, det här är alltså det. Så det vi tittar på. Det gillar rätt i såhär labbkillar som springer på i såhär ett badkar som kommer åkandes nu. Ja, med såhär bollhav. Jag är orolig alltså. Okej, okay, den kommer nu, Jag aktar lite för porslinsbyggnad alltså. Det kommer vatten på havbanan och det kan på havbanan. Han tappar hela badkaret eller vad händer? Ja, det är bollar som rullar där borta. Jag hade velat ha en. Vi har flyttat oss till mållinjen nu alltså. Extra mycket. Jag tror vi kommer få se när de åker in i barriärer och skit här. Här kommer den alltså. Det där gick inte jättesnabbt alltså. Åh, vad ska man spela när man kör rakt in i muren? Nej! Vad är det som händer? Jag fick inte se dem. Oj. Man down! Tror att de kommer... Man down! Nej, så fort vi byter plats så är det man down alltså. Det blir dålig stämning för Red Bull sen när de måste fixa begravningsbyrå för stackarna som dog alltså. Jävlar, kolla! Segertecknet! Panda gör segertecknet! Jag trodde jag hade sett allt, men nej!
Vad var det där för golfbil eller? Det såg ut som en vanlig bil. Herregud! Nice. Ja, mjölkpaket är framme. Säger permobilen där eller? Det var sjukt. Fan vad sjukt alltså. Ja. Jag såg ju någon som stod och magnetfiskade. Jag tänkte gå fram och snacka med. Du bara, hej Morris! Fan, du, vad kör du för något? Du kör magnetfiske eller? Ja. Så att alltså basically, man har ett långt jävla snöre. Ja, och sen är det en stor magnet. Ja. Så kastar man i vattnet och så ser man vad man får helt enkelt. Fy fan. Så ja, allt du som är magnetiskt kommer på magneten. Men typ så här, vad är drömmen att få upp det? Är det typ så här gamla ringar eller kassaskåp? Kassaskåp? Ja, kan man få det eller? Är det någon som har fått det? Alltså? Nej. Eller vapen, kulor, till med pengar. Till och med just det, det finns ju minst skit. Har du fått upp något idag då? Du sa att du fått en kassavagn eller? Eller inte en kassavagn, en kundvagn? Ja, kundvagnen står där borta vid andra viken. Okay. Vi var där i fredags. För ni kör varje helg alltså? Ja. Fan vad roligt. Så vi testade upp den nu då? Har du fått någonting nu eller? Ja, vi kan se. Fan, jag blir nyfiken här. Du sa att det värsta med magnetfisket är när man åker hem på tunnelbanan och det är smutsigt. Ja, det är inte kul. Förutom det så. Ja. Gammal mina från andra världskriget. Eller faktiskt, jag hittade faktiskt en kanonkula. Nej, är det sant? Ja. Det är bara att lämna in på museet. Jag kanske ska få betalt för plikten. Så vi har fått lite saker här. Jag vet inte vad det här är för något. Men i alla fall metalliska saker. Ja, plocka upp allting. Gammal skruv eller vad är det? Något spike. Ja, till mutter. Ja. Och sen en massa sten som fastnar också, eller? Ja. Okej, wow. Ja, vi kanske ses här nästa helg alltså. Ja, ja. Är det här det hänger oftast eller? Ja, absolut. Fan, så det är Gamla stan och ibland så brukar vi åka till andra destinationer, men mest i Gamla stan. Okej, det är bäst loot där liksom. Ja. Nice. Fan vad trevligt alltså. Vad heter du? Erikas. Erik, ta hand om dig. Kungen du också. Lycka till alltså. Tack så mycket. Hör av dig för lite något där. Alltså. Absolut. Jag vill jättegärna köpa magnetfiske nu, Gabi. Jag är redo. Ska vi? Jag röstar, ja, vi köper det. Vi köper det när vi sitter och ska käka lite mat alltså. Då köper vi det. Ja, vi gör det. Du hörde ju vad han fick upp. Kundvagn, kanonkula, kassaskåp. Det här är ju... Vi måste in i den här businessen alltså. Det här är en bransch vi ska utforska. Okej, vad är ditt så här drömfynd? En miljard guldtacka. En guldtacka jag är hemma alltså. En snygg bil kanske. En snygg bil. Ändå jävligt mysigt. Vi har köpt käk. Mm. Och vi sitter... Okay, vi sitter mitt värsta. Operation Stockholm ligger en plats. Men det är väldigt mysigt. Det är soligt. Man ska utnyttja tiden när man fortfarande har sol faktiskt. Det är slutet på augusti. Så att vi har jättemånga fler såna dagar. Liksom. Nice då. Vi sitter i shorts. Bra känsla. Ja. Vi körde varsin pokeball också. En med kyckling och en med lax. Mm. Väldigt mysigt i alla fall alltså. Nice att vi stoppar. Vi är hemma nu alltså. Det har varit en fett nice här. Efter riktigt bra. Det var kul också med lågbilsrallyt. Men det var lågbilsrally. Jag trodde det skulle vara en sån här när de slänger sig ner för stup och grejer. Så att, jag vet inte. Alltså, det var så märkligt. För street race eventet vi var på var så bra uppstyrt, okej. Okay? Och så här, det är ett gäng street race grabbar som sitter upp det. Men när vi var på det här liksom flygeventet med lådbilar och allt, det var så här, det var, jag vet inte för det såg vilket kaos det var, men det var så mycket människor och det var så här, folk klättrade på klippor. Jag såg typ en så här 8-årig liten tjej typ sitta och dingla med benen och klättrade upp och typ höll tag i en gren ut för ett stup för att kolla. Och man bara, hoppas Red Bull har bra advokater alltså, ifall det går snett. De lär ju ha det med tanke på vad det är för produkt de säljer liksom. Men ni fattar vad jag menar. Så att det var lite kaos. Men Gabi, jag fick en video. Jag har kollat på den en gång innan. Men det var grannen som skickade, vi stod bredvid honom. Han filmade en av krockarna som hände precis innan. Jag vet inte, Gabi, du har inte sett den än alltså. Det var, vi gick härifrån och sen 2 sekunder, bilen efter krockar precis där vi stod alltså. Den där. Och sen så välter de. Det var de här... De här MMA-snubbarna. Alltså det var här stod vi. Och vi gick direkt därifrån. Det är så rip alltså. Så att det var, men det var fett. Det var riktigt fett och kul att sånt hände i Stockholm. Men jag har precis suttit och spelat in GTA. Och jag ska sitta och redigera lite videos och nu sånt. Det är jättemycket kul som händer på kanalen. Vi släppte precis 25-årsvloggen. Och sen nu så kommer det... Det är så mycket videos som kommer. Det är jättemycket videos från... Jag tror du kommer gilla det. Det kommer vara riktigt bra videos. Så att håll utkik för det. Hörni, tack för att ni kollat. Ta hand om er, ha en fett fin dag och må bäst. Tja, hörni.